Hej och välkommen till Hotspot. Sverige och EU har en ambition att ställa om all form av energiproduktion och energianvändning till en grön sådan. För att se till att det sker tillgängliggör man hundratals miljarder kronor i olika former av stödåtgärder. Dagens gäst Christian Sandström menar att dessa åtgärder slår ut marknadens naturliga mekanismer kring riskbedömning och affärsmässiga hållbarhetskalkyler och leder till kapitalförstöring genom skaparna av så kallade gröna bubblor. Christian Sandström är biträdande professor vid Internationella högskolan i Jönköping och har nyligen gett ut boken Gröna bubblor. Välkommen att lyssna på vårt intressanta samtal. Hej och välkommen till Hotspot, Christian Sandström. Tack så mycket. Första gången du är här. Stämmer. Ja. Jag har bjudit in dig för att du skrivit en ny bok som heter Gröna bubblor. Just det. Och det är en bok om olika former av gröna satsningar som har slutat med att de blir ekonomiska slukhål. Mm. Är det vad en grön bubbla är för någonting? Eller? Ja, det skulle jag säga i korthet. Ja. Det är storslagna satsningar. Det lovas nya arbetstillfällen, ny industrialisering, grön teknik, hållbar utveckling. Allting på samma gång. Och sen av lite olika skäl som jag försöker att förstå här så funkar det inte. Och det blir inte någonting av detta. Det är en bubbla som brister. Mm. Du har ju många exempel här. Det började redan på 2000-talet. Mm. Början av 2000-talet. Mm. Och det här återkommer ju ständigt med nya gröna bubblor. Mm. Kan du se något mönster som är återkommande och som är gemensam nämnare för hur de här gröna bubblorna växer till? Ja. Ja, en del av det här arbetet har varit att beskriva flera olika fall och sen försöka dra lärdomar och lyfta sig själv ifrån den enskilda politiken eller det enskilda bolaget till vad finns det för några mönster och knutet till det, vad finns det för några anledningar till att det händer gång efter annan. Så mönstret vi kan se då, det är att det är en introduktionsfas där ofta har vi någon entusiast, duktiga ingenjörer, kanske i ett kommunalt bolag, mindre bolag som försöker utveckla någon ny teknik. Förgasning av kvistar, etanol ur cellulosa eller liknande. Och man får en del positiv uppmärksamhet men det pågår på det mindre stadiet i en liten skala. Sen har vi då expansionsfasen och det är där som politikerna får upp ögonen för det. Det allokeras stora medel, inte sällan ifrån Energimyndigheten och EU. Så kan det gå från någonting litet experimenterande till att det plötsligt ska bli en demonstrationsanläggning, en minifabrik som ska testas av då. Och då är vi plötsligt uppe på att det går åt 500 miljoner, kanske 1 miljard, kanske 2 miljarder för att bygga det här då. Otestad teknik eller? Ja, och en del av det är väl tanken att man ska testa för att förstå mer då. Men de bolagen som ger sig in i det här, de lockas ju ofta av både all den politiska uppmärksamheten, all fin media som man får, plus då stora mängder bidrag ifrån EU, Energimyndigheten, Naturvårdsverket som gör att de facto är det någon annan som står för kostnaderna. Den sista fasen är vad jag kallar för kollapsen då, och det är ju när den här, man kan kalla det för en politisk och social högkonjunktur eller hype, blåses upp då av dessa pengar och spadar i marken, politiker med hjälm, band som klipps och så vidare. När någonstans i allt det här med alla de här pengarna så stuntar man i flera av de riktigt svåra frågorna runt. Och ingen risk är för stor när någon annan betalar. Så att vi får en hype som är frikopplad ifrån de underliggande tekniska och ekonomiska utmaningarna och verkligheten så som den är. Det är jättesvårt att göra etanol ur träd och att göra det på ett kostnadseffektivt industrialiserat sätt, ja det går i allt väsentligt inte. Men det där uppstår, problemet uppstår först i kollapsfasen
Och vad är det då som gör att det kollapsar? Ja, ofta är det omvärldsfaktorer som synliggör de här underliggande problemen. Det kommer en lågkonjunktur, det kommer räntehöjningar. Det kanske är att oljepriset går ner väldigt mycket eller elpriset går upp väldigt mycket. Som någonstans blottlägger den här underliggande bristen på konkurrenskraft. Och sen följer då en lång och utdragen process av städning efter det hela. Det är nedskrivningar av anläggningar, det är förluster i kommunala bolag och att det egentligen inte leder till någonting. Och i slutändan är skattebetalarna som får stå för notan, eller? Ja, och det får de göra flera gånger om. Dels är det de här olika bidragen då som kommer ofta från staten och från EU. Och sen är det ofta kommunala bolag som ytterst tar intäkterna från sin kommunala verksamhet och växlar in dessa med bidragspengar. Så att det är liksom en dubbel nota egentligen. Just det, och det i kommunen det märks mest också därför att det är den svagaste länken i det här ekonomiskt och som har proportionellt kanske satsat mest också. Ja, och det här märks inte jättetydligt i det enskilda exemplet, men vi får en högre skuldsättning, vi får högre skattesatser, vi får en försämrad kommunal service inom vad man brukar säga kommunens kärnverksamheter då, när dessa förluster ska flyttas runt och täckas upp för räntor ska betalas med mera. Mm, det blir en undanträngningseffekt då för kommuninvånarna då, som säger att få sämre skolgång och ja, precis. Mm. Men har vi någon speciell förkärlek till just Sverige? För vi är traditionellt sett ett ingenjörsland. Vi gillar ny teknik. Vi oftast har bild av oss själva att vi är världsledande, vilket vi är många gånger i vissa tekniker. Tror att vi liksom extra mycket är, vad ska jag säga, susceptible som säger på engelska, så mottagliga. Ja. För just sådana här satsningar, för vi gillar att vara världsledande, vi gillar spjutspetsteknik, är väl ett positivt ord i Sverige. Det ligger mycket i det. Det är svensk ödmjukhet som vi ofta håller högt i Sverige. Den verkar vara som bortblåst när det kommer till teknik och till godhetsstatuerande. Vi ska visa världen, vi ska gå före, vi ska vara ett föregångsland. När vi kombinerar det med idéer om att svensk teknik, det är ändå det som är grunden för vår exportindustri och för vårt välstånd, då är det som att ödmjukheten är det inte mycket kvar av. Nej. Vi är svaga för det här. Ja. Vi blir lätt förälskade i de här nya projekten. Ja, absolut. Och återigen då, om det kommer pengar ifrån staten och till och med från EU med logiken att ja, men det här kan vi ju kamma hem. Mm. Ja, då finns det ju ingen anledning att vara emot längre. Men det finns väl också en opportunism i det här, både från kanske då företag. Det finns lätta pengar att få istället för att bygga upp ett företag är väldigt, väldigt mödosamt. Ser du sedan något sorts också någon sorts bidragsklondike i det här nu idag? Ja visst, och det är så man måste förstå det här när teknologier som egentligen inte har utvecklats på sistone, men plötsligt börjar alla prata om dem och plötsligt är de rejält upplåsta. Och sen ser du att, ja oj då, det fanns visst mängder av pengar att söka för det här. Och det leder till ett skadligt beteende där ingen risk är för stor när någon annan betalar och där bidragen går in, där går också förnuftet ut. Jag kan ju plocka hem 100 miljoner i bidrag och sen kan jag, hårt uttryckt, jag kan tända eld på 99 miljoner själv och jag skulle ändå ha tjänat en miljon. Alltså det blir rationellt att börja ägna sig åt det som inte är rationellt i vanliga fall. Men man tänker kanske att om inte jag gör det så kommer någon annan göra det, så varför inte göra det då? Det är så lätt inhovade pengar. Ja, det gäller att kamma hem de här pengarna och inte minst återta en del pengar som går ner till Bryssel. Det finns ofta en sådan logik. Och så kan det låta från både regioner, kommuner och nationella politiker och företag. Och det där är förrädiskt, va? För man tappar risktänkandet, man missar att
uppmärksamheten, tiden, mödan för att söka, administrera och allokera sina egna medel till det. För det här är ganska osynligt. Men det är en allra högsta grad reell kostnad. Mm. Men det här verkar, när man läser din bok här, så får man ju intryck att det här är speciellt, sker det här i avbefolkningsorter där många förlorar sina, många jobb går förlorade. Man kanske har haft en tidigare industrialism för 50 år sedan, det är borta idag. Mm. Och nu ser man sin chans igen att skapa en stor arbetsgivare. Mm. Är det väl just avbefolkningsorterna som är extra mottagliga för det här? Det ligger absolut någonting i det. Många av exemplen här handlar om mindre orter i Norrland. Och när du har haft en trend då mot avfolkning, avindustrialisering under en längre tid, du har ett bristande befolkningsunderlag, bristande skatteunderlag. Och så kommer någon här och säger att ja, men vänta nu kan vi göra en etanolfabrik här. Vi kan göra 2 etanolfabriker. Vi kan vara världsledande. Vi kan skapa nya arbetstillfällen, ny teknik, ny exportindustri. Det går inte att kritisera. Mm. Det går inte att säga emot. De är i så stort behov av det så att det är ingen som riktigt vågar ställa de jobbiga frågorna då. Mm, just det. Och om vi ska bli lite konkreta här, du har ju satt ihop den här boken som är en samling artiklar som har skrivits, konkreta cases. Mm. Och något som är återkommande, det är 2 saker du tar upp. Du tar ju upp etanolen och du tar upp vindkraften. Ja. Kan du berätta lite grann om den här etanolbubblan som växer fram mellan 2004-2008? Mm. Vi har ju 2 delar av den. Det ena är ju produktion av etanol. Det andra är etanolbilar. De hör ju ihop, men de är ändå olika fenomen. Etanolbilarna, om vi börjar med det, de finns ju allt väsentligt knappt tidigt 2000-tal. Det är det som var E85, va? Ja, just det. Ja, och E85 finns kvar än idag, märkligt nog, men det är ingen som använder sig av det. Så att det kommer ett eget direktiv 2003 om att vi behöver blanda upp med mer biobränslen fram till 2005 och sen till 2010. Och sen börjar ju svenska politiker, oavsett om det är socialdemokrater eller borgerlig regering, att agera skyndsamt på det här. Och sättet att göra det då, det blir att försöka få igenom E85. Och det gör man ju inte i andra länder. I andra länder så blandar man ut bensinen 5%, 10%, vilket inte alls är fel. Men i Sverige blir det E85. Och det vi ser i Sverige då, det är ju att vi har haft Centerpartiet med tydliga kopplingar till till LRF, till Lantmännen. Och det bandet historiskt gör ju att Centerpartiet vill ju verkligen att vi ska ha inhemsk etanolproduktion då. För att öka efterfrågan på spannmål. Ja, exakt så. Mm. Så etanolbilarna då, det blir ju då att vi ska ha mer biobränslen är målet. Och då tillsätts en utredning som gör att pumplagen sen kommer till stånd. Pumplagen säger då att bensinmackar måste tillhandahålla något biobränsle. Och de får välja vilket biobränsle de vill, förutom elektricitet. Och det är jätteintressant då, för idag är ju elbilar kanske den stora konkurrerande lösningen om man jämför med bensinbilar. Men det var det inte då. Och där ser vi hur pumplagen då skrivs på ett sådant sätt. Vilket år skrivs pumplagen? Den trädde i kraft 2006. Mm. Och när den då finns, så finns det i praktiken inga andra biobränslen än 2006, vilket gör att alla kör på E85 och vi får E85 att kunna köra bilarna på, men väldigt få gör det och det fungerar egentligen inte, så att etanolbilsbubblan, den havererar. Men det är väl en hype där med etanolbil. Jag tror vi kommer upp på 60 000 registrerade bilar som mest. Och 2006 eller Ja, nybilsförsäljningen pikar där på ska vi se vad låg den på nybilsförsäljningen.
Nej, det är alltså 20% nästan något av de. Jag tror det ligger på 60 000 bilar. Ja. 26. Mm. Ja. Så det är oerhört hur stort det ändå var. Mm. En del av detta är ju att det är många olika miljöbilspremier och olika sorters öronmärkta avdrag. Sen då 2008 så kommer det ju en del studier internationellt som visar på etanolens skador på miljön. Alltså om du ska utvinna mer spannmål globalt sett så påverkar det ju matpriserna. Men det är inte heller särskilt miljövänligt där, för att någonstans så ska du ju odla etanolen, och att odla det kräver ju också en hel del energi och möda. Och det är framförallt, är det sockerrör eller vad använder man globalt sett i USA, som råvara? Ja, i USA är det majs. Mm. I Brasilien är det sockerrör. Mm. Och i Europa är det ju en del vin, alltså vindruvor i Frankrike bland annat. Och sen är det ju spannmål i andra delar inom Sverige exempelvis. Så i Sverige har vi ju en fabrik som heter Agroetanol utanför Norrköping som gör etanol baserat på spannmål. Den är ju kontrollerad av LRF, Lantmännen. Och som mest då tog ju den alltså 13% av spannmålet i Sverige som gick in i denna fabrik. Här förstår man också de ekonomiska och politiska banden, sammanblandningen då som finns hela tiden. Så att vi har då etanolbilsbubblan, det är det ena. Det andra är etanolproduktionen då, där är ju... Jag avslutar kring etanolbilsbubblan. Du menar, det är de här undersökningarna som är att dels inte är miljövärt, men folk får också problem med sina motorer. Ja, stämmer. Framåt 2010 börjar de ju skära sig motorerna. De går ganska dåligt på E85 och särskilt Ford-bilarna får ju stora problem. Och det är ingen som riktigt vet hur man ska laga bilarna när det här händer. Så att det blir ju motorhaverier och konsumenter som får betala notan. Och det blir också negativ publicitet runt etanolen där. Så att den här sociala, kulturella, politiska högkonjunkturen på etanolbilar, den kommer där 2005, 6, 7. Men den punkteras lika fort. Och det är verkligen upp som en sol och ner som en pannkaka som jag tycker präglar de här bubblorna. Och det är att de underliggande tekniska och ekonomiska realiteterna följer aldrig med upp i den här hypen. Utan du kan inte önska bort faktumet att det här inte fungerar. Och det gör sig påmint längre fram då. Det är ett politiskt projekt från början till slut. Ja, alltså det är ett byråkrat, som du nämner då, att det är ett byråkratiskt initiativ från EU 2003 som driver fram det här. De tvingar oss också att öka inblandningen av biobränsle. Ja. Och det har vi ju då också med reduktionsplikten. Just det. Mm. Mm. Just det. Men sen, som du säger, det kollapsar. Det är i princip inga etanolbilar som rullar på vägarna idag, va? Eller? Nej, det som i praktiken har du ju flexifuelbilar där du kan köra dem på antingen etanol eller bensin. Och många av dessa bilar som du fick skatteavdrag för, det var ju sådana bilar. Och eftersom det inte funkade med etanol, då är inte människor dummare än att då kör de bilarna på bensin istället. Mm. Då fick vi i praktiken att vi gav avdrag till de som köpte bensinbilar som drog mer bensin. Just det. Så det var två saker. Det ena var då alltså själva kollapsen i etanolbilarna och det andra var? Det är alltså produktionen av etanol. Mm. Och där har vi ju etanolen ur spannmål, det är det här agroetanol utanför Norrköping. Sen har vi ju några initiativ där man ska försöka göra etanol ur cellulosa, ur trä alltså. Sekab, kommunalt kontrollerat företag i Örnsköldsvik, var ju störst på detta och var de som fick mest pengar ifrån Energimyndigheten och EU. Det fanns också ett NBI Sweden, ett offentligt initiativ, semi-offentligt får man väl säga, i Sveg där man skulle också försöka göra etanol ur träd, ur skogen. Mm. Så det här är några olika initiativ då. Man kan se, om
Om vi börjar med detta agroetanol, så det tillkommer ju sent 90-tal via Göran Perssons tid som statsminister. Han lanserar sitt gröna folkhem, vilket är ett sätt att få med sig Centerpartiet som regeringsunderlag. Kanske också även Miljöpartiet i viss mån. Och vill ju sätta upp en etanolfabrik som LRF och Lantmännen ska kontrollera. Och han ger dem 1,5 miljarder i skatteavdrag under en tioårsperiod. De får sedan också tullar mot det brasilianska etanolet. Får jag bara fråga, är det lagligt att gynna ett bolag på det sättet? Göran Persson var tvungen att gå till EU-kommissionen för att få klartecken för det. Det antyder ju hur viktigt det var för honom att få igenom det. För han insåg att han behöver förmodligen då Centerpartiet som regeringsunderlag framåt. Så han ser till att göra det. Det är uppe i EU-kommissionen och lyckas väl få ett undantag då. Och sen så får de ju de här stöden och tullarna då. Kan man tänka att produktionskostnaden för brasiliansk etanol är kanske 2-3 kronor per liter. För spannmålsbaserad etanol i Europa eller i Sverige, då ligger vi snarare runt 5-6 kronor liter. Så för att det här ska vara konkurrenskraftigt måste man lägga på tullar som egentligen är 100% då. Och det gör man. Så att det är väldigt tydligt en politisk produkt, etanolproduktionen i Sverige. Och det börjar ploppa upp små etanolinitiativ runt om i landet 2006. Men de allra flesta av dem där, de dör i sin linda, därför att redan något år senare började dyka upp prat om att den där tullen kommer att försvinna. Därför att, ja, det är en annan historia, men politikens kastvindar, det kan gå väldigt fort åt olika håll, och bygger du din verksamhet på mängder av politik, då är det mycket större risker förknippade med det än vad man ofta tror. Agroetanol går aldrig särskilt bra som ett initiativ trots alla dessa stöd, utan man ackumulerar förluster över en 15-årsperiod på 1,7 miljarder kronor om jag inte missminner mig. Och det är också några år av rejäla nedskrivningar av anläggningen för att saker inte fungerar som de ska. Så att jag tror inte heller att LRF och Lantmännen är särskilt nöjda med den där satsningen, utan man lockas in i någonting av avdrag och bidrag. Och ibland är det så att synden straffar sig själv, men också särintresset straffar sig själv. Mm. Vad har det här kostat sammanlagt, agroetanol? Jag gjorde en uppskattning och fick fram att tullarna på all deras omsättning under en 20-årsperiod, jag tänker i snitt 3 miljarder per år i omsättning, 30 miljarder över, nej förlåt, 1,5 miljarder och 30 miljarder över 20 år. Och hälften av det skulle då vara tullar ungefär. Alltså om vi hade tagit bort tullarna hade vi betalat hälften så mycket. Där är 15 miljarder. 1,5 miljarder i avdrag, 1,7 miljarder i förluster, 1,5 miljarder i total investering i anläggningen ungefär. Runt 20 miljarder har det kostat. Mm. Halva försvarsbudgeten tidigare då? Ja, precis. Och detta för att få i genomsnitt omkring 70 arbetstillfällen per år. Och tar du dessa 20 miljarder och delar upp det då och per år, så du hamnar runt kanske 10 miljoner kronor per arbetstillfälle och år. Då inser vi ju ganska snabbt att det skapas inte särskilt mycket jobb här. Mm. Tvärtom så förstörs det jobb, eftersom de pengarna hade kunnat göra mer nytta någon annanstans. Mm. Jag tänkte komma tillbaka så här med bilarna. Du nämnde det här med pumplagen. Mm. Pumplagen är väl också då det här laget man är tvungen att bygga om och erbjuda, som du säger då, biobränsle. Det kostar väl uppåt 100 000 jag tror kronor det, per 400 000. 400 000, typ. Ja, just det. Ja. Det här leder väl också till det man kallar för mackdöden på landsbygden. Visst, visst är det så.
under den här tidsperioden minskar ju mängden bensinmackar. Det hade den nog gjort ändå på grund av urbanisering. Men det är klart att situationen förvärras ju ytterligare. Absolut. Mm. Mm. Så det är väl något annat med den där pumplagen också. Det är ju remissinstanserna. Att de inte är... De hade egna intressen i frågan. Ja, precis. Så det här lagförslaget skickas ut på remiss. Och det innebär ju då att olika viktiga intressenter får komma med synpunkter på förslaget. Och det är när förslaget kommer tillbaks från remissinstanserna som det här undantaget för elektricitet kommer in. Alltså, du kan inte erbjuda elektricitet och vara så att säga compliant med pumplagen. Det måste vara någonting annat. Det vill säga, det här blir ju ett sätt att kväva elbilen i sin linda. Och när vi tittar på vilka organisationer som det var ute på remiss på förslaget, då är ju bland annat Svenska Petroleuminstitutet där. Det vill säga en stor del av oljeindustrin. Hade de ett intresse i etanolen då? För att det fanns ju inte många elbilar på den tiden. Det var ett par hundra kanske på rulla på vägarna. Så ja, men det kan ju inte varit ett stort hot. Nej, och det kanske, man kanske inte ska tillskriva det just en sådan avsiktlighet. Vi kan ändå konstatera att etanolbilarna så som de rullade runt på vägarna var ju egentligen bensinslukare som var lite lätt ombyggda så att det gick att hälla etanol i dem också. Så att det var ju ändå förenligt med etablerade industrins intressen och agendor. Mm. Vilket ofta blir fallet. Mm. Mm. Ett begrepp som återkommer i boken, som jag vill fråga dig, det är att du använder ordet teknikneutral. Mm. Varför är det viktigt med att vara teknikneutral när det kommer till att minska utsläppen? Ja, teknikneutral innebär ju då att en lagstiftning ska inte gagna en särskild teknologi framför en annan, utan den ska vara utfallsorienterad. Alltså, lagstiftningen ska inte säga så här ska vi få bort bly ur bensinen, utan den ska säga bly ska inte vara i bensinen. Bly ska vara borta till 1995 ur bensinen. Och sen om det är katalysatorer och vilken sorts katalysatorer och så vidare, det ska inte politiken ge sig in i. Varför då? Därför att den inte kan veta det. Ingen kan veta det på förhand. Det enskilda företaget kan inte heller veta det. Utan en marknad är en kumulativ process av att man söker sig fram till en lösning som fungerar. Det är genom en process av naturligt urval, av selektion, mutation, innovation som nya lösningar experimenteras fram. Och politikens roll är att sätta ramar, sätta lagar, regler som är konsistenta och utfallsorienterade över tid. Men det görs inte i det här fallet. Och det är ofta det inte blir fallet. Man är inte teknikneutral, utan istället börjar man satsa på olika öronmärkta teknologier. Ta vätgas idag till exempel, tycker jag är ett typiskt sånt exempel. Då. Mm. EU har väl öronmärkt kreditgarantier och bidrag till tre tekniker nu, va? Mm. Är det så? Precis. Det är havsbaserad vindkraft. Mm. Det är vätgas. Och sen är det vågkraft. Det är de prioriterade områdena. Mm. Bara där gör du en diskriminering. Kärnkraft är inte med där. Och det är ganska stora summor också. Vad är de avsatt till vätgaser? Det är 430 miljarder euro, va? Ja. Är det på en tioårsperiod? Över tio år. Ja. Över tio år är det. Och hur mycket är detta då? Ja, det är ju 80% av Sveriges BNP motsvarande. Mm. Nu är det över en tioårsperiod och det är över hela Europa. Men det ger oss ändå en idé om vidden på det hela. Mm. Mm. Kan du se några gröna bubblor växa upp i Europa då? För Sverige kan ju inte vara unik i det här. Har vi några andra länder som är med om liknande saker? Ett av de sista kapitlerna i boken handlar ju om British Volt. Det är ju två svenskar som grundar British Volt. Och januari 2022 är Boris Johnson ute på Twitter och
lovordar denna satsning och att nu får UK minsann också en batterifabrik. Batterifabriker som svampar ur jorden, mängder av initiativ runt om i Europa och särskilda öronmärkta EU-pengar för det. Det här British Volt gick ju i konkurs här i början av 2023. Man tog på sig för mycket kostnader och hade egentligen ingen plan. Det framstår i efterhand inte som särskilt seriöst det hela att dra på sig så mycket kostnader utan någonting som fungerar. Så batterifabriker har ju definitivt varit en sån och kommer att bli de kommande åren. Men är det inte bra då att staten hjälper till lite grann på traven? Så det är enorma kostnader inblandade i att ta fram ny teknik och så. Att liksom, vi behöver ta fram ny teknik. Så är det liksom inte en självklarhet att man från EU eller från nationell nivå vill hjälpa till för att stötta utvecklingen, att snabba på den. Ja, jag förstår motivet, om jag säger så. Och återigen då, lagstiftning och regleringar, det är ju sätt att snabba på det hela. Det som är lite nytt nu sedan finanskrisen och sen pandemin med mera, så är det de här, att det är industripolitik också. Att det ska göras den där stora knuffen bakifrån för att driva hela sektorer i en viss riktning. Och då, ja, jag förstår varför man vill det. Det den här boken dokumenterar är egentligen mönster i varför det inte fungerar när man gör det. Och vad ska man då göra istället? Ja, om något kanske man ska ha avdrag istället för bidrag. Avdrag för forskning och utveckling, det skapar inte den här rundgången av pengar. Det skapar inte det här bidragsentreprenörskapet. Utan det blir renare och rättvisare också. Därför att alla får det. Och de är också teknikneutrala. Du öronmärker inte pengar för vätgas eller vågkraft eller etanol eller vindkraft, utan du gör det avdragsgillt och sen får företag göra vad de vill. Men är det här också lite storpolitik? Alltså Kinas företag är ju också kopplade med den kinesiska staten. De ger dem säkert väldigt gynnsamma lån. USA har sina satsningar. Att det går inte för Europa att halka efter det här, utan vi behöver hålla oss i framkant och inte köpa in all teknik, utan själva också vara ledande inom teknik. Det ligger ju någonting i det, absolut. Jag kan väl återigen konstatera att vi har inte blivit ledande på att göra det vi gör. Snarare kapitalförsörjning. Ja, det här det har inte fungerat. Så att man får ställa teorin om att vi måste gå före, vi måste också ha det här. Man måste ställa det mot verkligheten och där talar verkligheten, tycker jag, ett annat språk. Men om du ska vara ärlig, du söker ju efter sådana här projekt som är riktigt misslyckade, som inte är pajasprojekt. Finns det inte projekt som du också lyckas? Precis som de som tror på det här söker efter de här solskenshistorierna och gärna blundar för de här magplasken. Medan du gör kanske tvärtom då. Finns det inga projekt som faktiskt har lyckats väldigt bra med EU-bidrag och som faktiskt är lönsamma och är långsiktigt hållbara? Det är en hög med elaka anekdoter det här helt enkelt. Ja, jag tror att om det kommer en ny upplaga av den här boken ska jag lägga till ett kapitel som heter just det, anekdoter eller systemfel. Och då skulle jag vilja säga två saker här. Det ena, det är att även de här enskilda exemplen är så allvarliga att vi behöver skärskåda. Bara de är en orsak att bli fundersam. När små kommunala bolag i Örnsköldsvik får miljardbelopp, ger sig ut och köper konsulter i Mosambik, köper mark i Tanzania, åker till Brasilien, sätter upp fabriker i Ungern, sätter upp fabriker i Polen. Allting
kraschar, ingenting fungerar. Det blir skulder som lämpas över på kommunen på miljardbelopp. Kommunen med redan ansatt ekonomi. Ja, vi måste titta på den sortens historier. De är så substantiella i sig själva att de kräver förklaringar och ordentlig rannsakan. Och en större försiktighet. Ja, vad är det som går fel i det här? Och det vill vi inte riktigt göra som samhälle. Vi vill så gärna att det här ska fungera. En annan sån satsning, det är den här Gobigas i Göteborg. Man ska göra biogas eller metangas ur grenar och kvistar. Få pengar, Energimyndigheten, EU. Totalt 750 miljoner i bidrag. Det hindrar ju inte att den totala notan för skattebetalarna blir 2 miljarder och kanske ännu mer. För göteborgarna då? Ja. Mm. Återigen, det där är en summa att ha respekt för. De här 20 miljarder jag uppskattar agroetanol till. Ja, vad hade du kunnat göra med de pengarna? Mm. Så de enskilda anekdoterna här, ja, bitvis är de underhållande och bitvis kanske de är utplockade för att ja, det finns något särskilt att lära sig av dem. Bara de i sig, menar jag, är tillräckligt för att vi måste stanna upp. Mm. Men sen vill jag ju understryka att det enda som har hindrat mig från att göra den här boken 3 gånger så tjock, det är ju min egen tid. Det råder ingen brist på såna här exempel runt om i vårt avlånga land. Skulle du säga, Christer, att det här är mer regel än undantag? Har du tagit fram undantagen? Eller belyser du regeln? För du säger ju att det är ett systemfel. Mm. Om du är ärlig i det här. Mm. Jag tycker mig se ett mönster i det här. Och jag börjar lära mig att se det när jag följer de här. Men det är det här. Retorik om världsledande. Retorik om gröna jobb. Politiker. Spadar i marken. Hjälmar på. Bidrag. Mera bidrag, hype, massa positiv media. Ingen ställer några kritiska frågor. De mest uppenbara, intuitiva invändningarna bara ignorerar man, viftar bort. För att musiken fortsätter. Gör vi det här för att vi vill tro på det vi gör? Inte för att om vi sätter oss ner och kalkylerar här. Ser att det faktiskt håller. Är det det som är liksom drivkraften? Vi vill tro på den här berättelsen. Vi vill att det ska fungera. Det är som ett miljöevangelium. Ja, man vill väldigt gärna att det här ska fungera. Och det är också så att den enskilde politikern som kanske har förstått eller sett en hel del av de här mekanismerna. Det är återigen, det är inte så att vi har att göra med dumma människor här. Utan problemet är mycket mer sofistikerat. Varför ser vi dedikerade människor som vill väl, som arbetar hårt, ofta från de bästa tekniska högskolorna i landet, prestera så dysfunktionella utfall? Mm. Varför gör de det? Det är frågan, inte varför människor är dumma, varför vissa fattar usla beslut, utan det är ett systemfel vi behöver förstå. Och ja, men vi vill inte riktigt förstå det. Vi vill inte peka ut det här som ett problem. Du beskriver olika former av allianser hela tiden. Så det är privata bolag, det är kommunala bolag, det är högskolor, kanske trippelhelix. Mm. Vi ser också, det är den lokala pressen. Allihopa hoppar på de här tågen samtidigt. Vad är mekanismen bakom det? Jag vet inte om du tycker att du har svarat på det. Jag vet inte om du vill lägga till någonting kring det. För att det är ju någonting när man går i grupp på det här sättet. Mm. Och du säger att det är få kritiker. Eller om inga kritiker. Mm. De kritiker som finns hörs inte. Det är, man får ju känslan av H.C. Anderssons saga. Den tjejsen som är naken. Mm. Ja, visst. Ja, vi kan ju gå igenom de olika aktörerna här. Politiker kan framstå som handlingskraftiga. Man kan få positiv press. Man kan posera framför kameror som smattrar. Man kan stå och säga snygga saker om gröna jobb.
Och för mig är det, ibland är det nästan läskigt hur historien upprepar sig. Om du tar Göran Perssons tal när han inviger Sekabs etanolpilotanläggning 2002, tror jag det är, uppe i Örnsköldsvik. Gröna jobb, återindustrialisering, världsledande teknik. Och så tar du när Stefan Löfven är och inviger Hybrids anläggning för så kallat fossilfritt stål 20 år senare. Det är som att du tar exakt samma formuleringar. Det är nästan på pricken. Man bara checkar av de så formuleringarna en efter en. Mm. Men är det så att när det här sker så finns det bara incitament? Ja, den enskilde politikern kan stå där och säga de här grejerna. Tror säkert på det själv många gånger också. Låt oss vända scenariet. Vi tänker att en politiker inser att det här inte kommer att fungera. Det här är önsketänkande, det är ganska dödsdömt. Jaha, ska politiken lyckas kommunicera det till väljarna och få några poäng för det? Nej. När du i en debatt eller i en lokaltidning kommer att ha en opposition som kommer att säga att du är mot den gröna omställningen, du är mot återindustrialisering, du är mot att vi får nya jobb till regionen när vi har haft det så jobbigt. Hur kan du? Det går inte att vinna. Nej, man vill ju tro. Ja. Mm. Så politikerna har, och återigen, politikerna disponerar ju bara någon annans pengar. Så de har ingenting att förlora på att vara för det heller. Mm. Om vi nu tar media, så du behöver ofta kunna väldigt mycket teknik och ekonomi för att klara av och ifrågasätta det här om du är journalist. Det är inte alltid man har den kunskapen i media eller på det lokala planet. Sen är det också så att om du som journalist börjar ifrågasätta de här sakerna på det lokala planet, och då framstår ju du som den som är emot att regionen ska återhämta sig, eller att du är emot den gröna omställningen. Så att det finns undantag, men det är många som inte klarar av att göra detta. Och om vi sen tar företagen då, näringslivet och de olika kommunala eller publika bolagen. Ja, de får en massa gratispengar för att hålla på med grejer. Ska de säga nej till det? Ska de kritisera detta? Nej, kan de inte göra. Om vi nu tar forskarna, akademin, ja, de har ofta pengar, stora projektmedel från Energimyndigheten, Vinnova, Tillväxtverket, Formas, liknande offentliga aktörer där finansieringen innebär också en likriktning. Mm. Förstår. Staten är ju den som hostar upp de här pengarna. Ska staten stå för kapitalet? Alltså då, man brukar ju säga att Sovjetunionen var en statskapitalism på ett sätt. Mm. Och det här kan vi ju se idag, att vi har någon form av grön statskapitalism, centralstyrning kopplat med olika former av gröna satsningar, lite grann som femårsplaner kanske under Sovjetunionens tid. Finns det några paralleller, tycker du, i det här? Ja. Och vad är problemet i sådana fall? Mm. I bokens sista kapitel så försöker jag sammanfatta lite, vad var det som gav upphov till de första gröna bubblorna och vad ser vi för någonting omkring oss idag? Och då satte jag rubriken Från grönt folkhem till bidragskapitalism. Och de första gröna bubblorna, det var Göran Perssons gröna folkhem. Energimyndigheten skapas, Sverige kommer in i EU, kommuner, regioner börjar lära sig att lirka upp de här stora kassakisterna som finns nere i Bryssel, skeppa hem miljoner till regionerna, regionalstöd, jordbruksstöd, så småningom innovationsstöd, teknik, grön omställningsstöd. Mycket av det sker i kommunala bolag. Och då är det ju i någon mening en sorts planekonomi. Det är offentligt finansierat, det är offentligt reglerat, det är offentligt producerat.
Och med det får du bristande styrning av verksamheten. Du får önsketänkande som får löpa amok alldeles för länge och som ja, det leder till en förvrängd selektion av teknologier. Så det skulle jag säga, det är den första generationen gröna bubblor. Det här senare nu då, om vi tar begreppet statskapitalism, så begreppet jag jobbar med här, det är ju bidragskapitalism. Det är privata företag som sätter upp vindkraftsparker i Norrland. Det är privata företag som ska bygga vätgasfabriker i Norrland. Men vilka pengar ska de använda för det? Ja, det är offentliga pengar. Och därmed är det som en, det är som en vinstmaximerande kapitalism vars syfte är att extrahera medel ur olika offentliga kassakistor. Och sen bruka för olika förment gröna ändamål och sko sig lite på vägen. Mm. Och där slår väl också ut de här vanliga marknadsmekanismerna då med riskbedömning, ekonomiskt hållbar affärsmodell. Mm. Ingen risk är för stor när någon annan betalar. Mm. Och om någon annan betalar särskilt för att hålla på med en viss teknologi som man råkar ha bestämt nere i Bryssel att det är framtiden, vätgas till exempel, då kommer fler att ägna sig åt vätgas. För det är någon annan som står för kostnaden. Om vi är lite inne på nu det här nationalekonomiska. Vi har ju liksom två klassiker under 1900-talet. Maynard Keynes och Friedrich Hayek. Där jag antar i Sverige har vi ju haft en försök till Keynes. Mm. Staten går in och stimulerar efterfrågan. Staten blandas i ekonomin för att liksom driva på. Hjälpa till lågkonjunkturer framförallt. Medan Hayek menar att det finns inga människor som har så mycket kunskap att de kan fatta rätta beslut. Marknaden måste sköta det själv. Så lite statsinblandning som möjligt. Keynes, där sysslar man ju framförallt med efterfrågan. Men här kanske är framförallt utbudet man jobbar med. Har vi liksom som en kvarlevande keynesianska tänkandet i Sverige och kanske även i EU att staten går in och ska stimulera utveckling i näringslivet, man kan bidra med någonting, men också så tillmäter det också betydelse för politikerna. Du är den som kan skapa lösningar. Visst. Bara begreppet Green Deal säger ju egentligen allt. Det är ett försök att återta Roosevelts New Deal. Och vad var New Deal då efter den stora depressionen? Ja, det är ju ett sätt att försöka få fart på ekonomin. Stimulanser, det är ju keynesianismens nästan paradexempel, The New Deal. Så Green Deals, ja men det är en typ av miljöpolitisk keynesianism man får se det som. Stora satsningar som sen ska leda till ett gäng olika spillover-effekter, ringar på vattnet sen då. Mm, just det. Och keynesianismen skulle framförallt skapa jobb. Ja, just det. Det som är det. Det är jobben som stimuleras och det sätter igång ekonomin, folk får pengar, folk konsumerar och så vidare. Om vi nu ska titta på den gröna keynesianismen idag, hur mycket jobb skapar den gröna ekonomin, om vi tittar på de olika exemplen? Ja, det är väldigt lite när man börjar skärskåda det. Bland de större vindkraftsparkerna i Sverige och även i Europa då, tar den här Viksjö då, men även Blaikens vindkraftspark. Det är 15-20 arbetstillfällen. När det då görs investeringar, beloppen uppgår till en så stor vindkraftspark på kanske en 100 vindkraftsverk. Det är 5 miljarder. Så att det är stora summor och det är lite pengar. Och det var som Lotta Gröning var inne på, det blir ju en sorts oljeplattformsekonomi ofta.
att det är fly in, fly out, servicetekniker som kommer, gör det de ska och sen sticker de därifrån. Det här exemplet med agroetanol, det är kostnaden per arbetstillfälle, den är liksom 10 gånger högre än kostnaden för ett vanligt arbetstillfälle. I en debattartikel tidigare i år så räknade vi fram mängden elektricitet per arbetstillfälle i Skåne jämfört med LKABs satsning på vätgasstål. På järnsvamp, förlåt, med hjälp av vätgas. Och det var ju då 26 000 gånger mer el per arbetstillfälle på LKAB än i Skåne. Så när det pratas om gröna jobb, då måste man ha med sig det. Återigen, politikens logik är att man låtsas som att det inte finns någon alternativ användning av resurserna. Just det. Och det här är väl problemet då, när politiken stimulerar någonting så kan också politiken dra undan mattan från dig lika fort. Ja, eller det stämmer. Mm. Det stämmer. Och det ser vi ju i det här fallet, agroetanol. Mm. Att, man kan tänka att många företag eller branschorganisationer, de önskar ingenting hellre än att de har politikens öra. Och det kan jag ju förstå. Men får du för mycket förmåner och bygger din verksamhet på ett gäng politiskt allokerade förmåner, då kan det dras undan lika fort för dig. Så det är inget bärkraftigt du bygger. Mm. Men nu nämner du många av de här pull-faktorerna. Mm. Som man vill ha pengarna, man vill ha satsningarna. Men det finns ju också en annan serie, det är push-faktorerna. Alltså de olika myndigheter som är satta för att allokera medel. De vill ju också, alltså de måste ju berättiga sin existens genom att också att de ska faktiskt skicka pengar någonstans. Mm. Politiker och myndigheter, de hamnar ju i förarsätet med den här politiken. De kan framstå som handlingskraftiga. De blir upphöjda i samhället i en vidare bemärkelse på ett sätt som de tycker om. Och det gör alla människor. Man får höra att man är viktig och att man bidrar till den gröna omställningen. Men det är också väldigt svårt att minska på såna här budgetar. Och det kan vi ju se då på Energimyndigheten, Vinnova. Energimyndigheten har väl tredubblat sin omsättning över en 15-20 års period och Vinnova har nog dubblerat den i alla fall. De har ju växt oerhört mycket, de här myndigheterna, under den här tidsperioden. Och det är klart att man uppskattar det om man jobbar på myndigheten i fråga. Mm. Och likadant är det ju så att politikern framstår ju som mer handlingskraftig om den i media står och säger: ja, vi lägger 200 miljoner till på Energimyndigheten. Sen om det var 3 miljarder från början eller 2, det kanske inte spelar jättestor roll. Men det här överbudslogiken som politiken ofta urartar till då. Mm. Är det här den gröna nya dealen inför en form av socialistiskt tänkande igen som vi på något sätt har gjort oss av med? Ja. Det med att lägga ner statliga bolag och sådana saker, låta liksom näringslivet ta över där, även i vård, skola och omsorg också, är det så. Men via de här gröna visionerna så kommer socialismen smygandes tillbaka. Mm. Men också en ganska konstig kombination, därför att förlusterna blir socialiserade av skattebetalarna, medan vinsterna blir då privata. Ja. Precis. Tittar vi på de bailouts som skedde efter finanskrisen, då löd ju ofta kritiken att här har vi socialiserade förluster och privatiserade vinster. Den retoriken, den kommer ju ofta ifrån vänsterhåll, men man måste ta den på allvar. För vad är det för ett fritt näringsliv om det är så att företag egentligen bara skor sig och behöver inte ta någon risk själva? Tittar vi på den här så kallade gröna omställningen eller Green Deal, så blir det lätt på samma vis. Skattebetalarna står för risken och uppsidan får ett antal privata företag. Och ja, det var som jag försökte formulera det mot slutet, att det enda som egentligen är privat är vinsten.
och ägandet. Men det andra är offentligt, mer eller mindre. Och om så är fallet, var i består legitimiteten i detta? På vilket sätt är det en legitim marknadsekonomi, en legitim ackumulering av förmögenheter hos privatpersoner? Sista frågan här. Ser du några nya bubblor växa fram? Du har ju pekat ut etanolen. Den är ju överstökad. Den är historisk. Vindkraften befinner vi oss i just nu. Och liksom på något sätt vänder vinden, om man nu får vara lite lustig i det här, till att mer av det negativa kommer fram. Men finns det några nya saker som vi ännu inte riktigt har pekat ut som är görningen just nu som vi bör ha ögonen på? Ja, jag kan antingen svara kort med bara punkt vad jag tror. Det andra sättet är att ta de faktorer som jag identifierar i den här boken och se var någonstans är de uppfyllda idag. Din checklist här då? Ja, men lite så. Mm. Så om vi nu har stora mängder billiga krediter och gratispengar för vissa teknologier. Vi har kommunala statliga bolag där man kan kombinera de här pengarna med egentligen medborgarnas pengar på olika vis. Vi har politiker som sätter spadar i marken och har hjälmar på sig och har smattrande kameror framför sig och får mängder av politisk varmluft runt det. Och vi har dessutom underliggande realiteter som kanske antyder att det här inte är en så bra idé. Om vi tar de här kriterierna, ja, då hamnar jag på vätgas. Och jag hamnar på de här stålsatsningarna i norr. Just det. Men om jag förstår rätt så är det ju inte tekniken i sig du kritiserar, utan det är mekanismer runt omkring. Ja, eller? Det är ett sätt att selektera fram teknik som har kraft att överleva av egen... Precis. Det här sättet att selektera fungerar inte. Och det är det som är min invändning. Och vad jag får höra då är att jag är emot ändamålet. Jag är emot den gröna omställningen. Jag är emot en bättre miljö och så vidare. Och det där kan ju också lätt urarta till att man blir kallad för både det ena och det andra. Just. Tack så jättemycket för ett väldigt intressant samtal, Christian. Tack Mark, väldigt jättekul att vara här. Ja. Och tack du som har lyssnat. Och vill du köpa boken, den är lättläst, så kan du beställa den på TNB förlag. Och välkommen tillbaka nästa vecka till nya program. Och dela gärna med det här på sociala medier. Tack så mycket.